Vision för en modern kulturpolitik som ni har lagt fram. Och vi hittar ingenting. Jag har bara de 11 åtgärderna här, men här står ingenting om bild- och formområdet. Det är 1 och 2 är kreativa näringar, 3 och 4, det här är ökat samarbete mellan museer, skapande skola, kulturhälsa, också nationella institutioner ska samarbeta, strategi för ökad jämställdhet inom svensk film, resten då. Och så tydliga filmpolitiska mål, och så en till om svensk film, och så samiska kulturarvet. Alla förstås jätteviktiga punkter, men varför inte bild och form, och varför den här siffran? Till att börja med att filmen med det är ju därför att det har funnits en tydlig skiljelinje när det gäller filmpolitiken och vad som har genomförts och inte har genomförts utifrån tidigare filmpropositionen och de tillkännagivanden som finns där. Därför har de tagits upp igen i den här motionen. Sen när det gäller det här med att vi satsar inte lika mycket, när vi lägger resurserna på andra ställen, vi kanske gör andra åtgärder som gör det lättare för en kulturskapare att kunna leva på sin konst, att kunna verka på sin konst. Men hur ska vi det är där man ser också skillnad på politiken. Det är jättelätt att säga att vi lägger så mycket pengar. Men sen så måste man också titta, vad tar man tillbaka i andra änden? I skatter, i andra åtgärder på det sättet. Vi lägger till istället att göra det enklare för att vara en frilansande kulturskapare, att kunna jobba på det sättet. Om man då tar våra utställande konstnärer till exempel, som just konstområdet, det är mycket det offentliga som driver konstområdet och som arrangerar offentliga konstutställningar, och är en viktig del, precis som biblioteken. Och hur ska de få, för det, vi ser ju redan idag att institutionerna hävdar så fort om konstnärerna ska få ersättning så måste de stänga eller dra ner, har inte råd att ha utställningar längre, eller det kommer en massa lite absurda krav eller påståenden, tycker jag i och för sig. Men det här ser inte ut att hjälpa det ett dugg. Det blir ju väldigt oroväckande. Men jag säger att det finns ju andra åtgärder också än att bara skjuta till massor med statliga pengar hela tiden och då höja skatten någon annanstans. Vilket gör att det finns färre möjligheter att kanske kunna ta del av konsten. Vi har också andra förslag där kring det här med att göra avdrag för förstahandsinköp av konst och så vidare. Så det finns även andra delar än det offentliga att kunna vara med och ta del av det här. Och vi ska ju konstatera också då att höjer man skatterna, exempelvis för den som arbetar, så klart att då blir det mindre också möjligheter att då kan man lägga till mycket pengar som helst, men om det så försvinner ut andra änden och tar tillbaka det, så spelar det ingen roll hur många miljoner till man lägger där om man tar bort de andra. För här har ni inte satt upp de andra delarna när det gäller skattehöjningar för konstnärerna eller skattehöjningar för institutionerna och så vidare. Och då tänker du på inkomstskatten? Ja, det finns alla möjliga delar av de här sakerna. Så att det här är ju den generella skatten mot, det är väl här vi ser. Och det är återigen också när vi pratar om det här 0,84% eller 1% och så vidare. Det är inte bara hur mycket pengar man satsar, det är också vad man då sen gör av pengarna och hur man sen också använder pengar och vad man också då väljer att inte ta in pengar ifrån för att vi omfördelar på annat sätt. Jag vet inte om du var medveten. Var det här några siffror som du kände att du känner igen? Eller att du tänker att det är rimligt? Nej, men jag har sett de här siffrorna. Och självklart, jag jobbar hela tiden för att vi ska få en högre kulturbudget. Men det finns andra prioriteringar vi gör också. Sen satsar vi också mycket mot civilsamhället och annat som också kommer det här till del på ett annat sätt. Så att jag känner de här siffrorna och jag står ju bakom vår budget. Men sen så självklart så internt så jobbar jag för att hela tiden ska få mera resurser på olika sätt till kulturen. Det är ju mitt arbete. En snabb kommentar innan vi går vidare? Men bara en snabb kommentar. Vi pratar om skattefrågan här och inte minst jobbskatteavdraget. Den sittande regeringen har ju gjort att man får betala mera skatt, men det är ju framförallt inte den här målgruppen som har fått göra det, utan det är ju faktiskt de som tjänar väldigt mycket som har fått lite mer att betala i skatt. Och då kan man tänka så här, ja men om man tjänar väldigt mycket så kanske man kan vara beredd att betala någon hundralapp mer i skatt för att faktiskt kunna möjliggöra för att lägga pengarna till kulturen. Just den här målgruppen tillhör inte, det vet vi ju, att det här är en målgrupp som tjänar ganska lite pengar. De har inte fått höjd skatt. Vi tar en budgetfråga till nämligen, så det finns så mycket intressant att prata om så tiden går. Det handlar om då kultursamverkansmodellen. För bild och form kommer införas som ett nytt ändamål. Bör det följa med särskilda statliga budgetsatsningar i det? Och där har 5 partier, FI, Vänster, Miljöpartiet, Liberalerna och KD svarat ja. 3 partier kanske. Socialdemokraterna, Centern och Moderaterna. Och det är bara SD som har svarat nej i enkäten.
Så vi anar ju på sätt och vis ett stöd där, och så kan det bli lite, här säger ju faktiskt Liberalerna då, ja. Så, men ni säger kanske, Gunilla? Ja, det handlar ju inte om det. Nej. Många inom regionerna så tycker man att ja, vi får ett utökat uppdrag, men vi får inte mer pengar. Nej, men vi har ju, alltså vi har ju ökat anslaget till kultursamverkansmodellen under hela den här mandatperioden. Så att på så sätt så har det faktiskt kommit mer resurser in i modellen. Sen är vi, hör vi ifrån regionerna att det behövs mer. För man känner att staten inte, och det finns ju också undersökningar som visar det, att staten inte har hållit uppe finansieringen till kultursamverkansmodellen i samma utsträckning som regionerna har gjort. Ja, det här är ju naturligtvis, det här är en budgetfråga som vi måste ta med oss inför nästa mandatperiod och se hur kan vi lägga ner. Och det tror jag att vi, både jag och Niklas har ju lyft fram det här tidigare idag, att kultursamverkansmodellen är ett område där vi kommer att behöva lägga mer resurser i framtiden. Då anar vi ett ja istället, fullt kanske. Ja, men det finns, ja, men det är ju alltid så. Jag kan ju inte stå här och lova idag vad vi kommer att lägga under nästa, men vi har, absolut, vi hör ju precis vad regionerna pekar på. Vi går vidare. Ja. Då handlar det om 1%-regeln. Ska staten anta ett direktiv för 1%-regeln för konstnärliga gestaltningar för statliga bolag, verk och myndigheter? Det som konstnärsnämnden rekommenderade i rapporten Ingen regel utan undantag 2013. Fi, Vänstern, Miljöpartiet och Socialdemokraterna säger ja. Liberalerna, Moderaterna kanske, Centern, KD och SD nej. Det här är ju då ett väldigt konkret exempel på att få, den offentliga konsten är ju en konst som verkligen når ut till alla och som är rätt unik på det sättet att alla som rör sig i våra offentliga rum får ta del av den. Men det kanske inte är riktigt likvärdigt över hela landet och det kan behövas vissa styrmedel. Så det här förslaget med att genomföra ett direktiv är ju väldigt konkret som skulle styra upp hur den här regeln används och göra att staten framgår med gott exempel. Och det var ju faktiskt Per här, ni skriver i kommentaren att det är en risk för att 1%-regeln ska uppfattas, vi ska ta direktivet först faktiskt, ursäkta mig. Vad säger du Niklas, kommer vi få se ett förslag på ett direktiv? Det hoppas jag verkligen, Miljöpartiet vill att det ska finnas det här direktivet och det kommer ju att komma en proposition om de här frågorna nu under våren. En proposition om arkitektur och offentliga miljöer och konstnärlig gestaltning. Hoppas att det kommer finnas med både direktiv och metodstöd för hur man ska arbeta med det på statlig nivå. Och att det här metodstödet också kan stötta regioner och kommuner som nu sätter upp ett 1%-mål. Här har vi däremot sagt att det är ett beslut som man måste vara självständig att ta i kommuner och regioner hur de vill ha det. I Uppsala, där jag kommer ifrån, så har både kommunen och regionen ett mål. Och regionen, som jag uppfattar det, till och med 2%-mål, som är lite svagt på den här frågan, riskerar det här att ses som ett tak. Nej, i Uppsala har man inte sett det som ett tak, utan ännu högre ambitioner än så. Men det måste vara kommunalbeslutsfattarna som tar de besluten. Men som du inledningsvis säger, det som gör att det här är så viktigt är att nu får ju in resurser till kulturen, inte via kulturbudgeten, det är på annat sätt. Om man gör stora investeringar så kommer de resurserna också då. Kan du få ett direktiv innan valet, Gunilla? För ni säger ja på frågan, ni är överens här. Men vi får, först så får vi få den här propositionen att landa på riksdagens bord och sen så har ju den sin lilla process. Så att, är det risk för att den kommer att känna innan valet, nu har vi ju snart val, det går ju så himla fort nu. Så det är väl frågan om vi kommer att ha det innan valet. Så hamnar den lite konstigt i tids. Men proppen kommer ju att läggas nu, eller propositionen kommer att läggas nu och kommer att behandlas. Och det är också fantastiskt roligt tycker jag, för här har vi bestämt oss för att vi gör det här gemensamt medan kulturutskottet och civilutskottet. För det här är ju frågor som, den största delen ska man väl säga i den här proppen, är väl också väldigt mycket kopplat till civilutskottet som har, ja, inte minst byggfrågor och sådär. Men det kommer ändå att behandlas av kulturutskottet och så vidare ihop då, så det är bra. Vi ser ju faktiskt ett ökat intresse för 1%-regeln och det skrivs mycket. Och senast var det med Ystad här i veckan som har antagit regeln. Men Per, du tycker att det här är risk då att det ska uppfattas som ett tag? Nu har Niklas redan talat om att till exempel
Uppsala hade 2%, så, nej, Region Uppsala, och jag tror att även Stockholms län har 2%, så det är absolut ingen risk. Ja, det behöver inte vara bevis för att det inte är någon risk. Till att börja med så säger vi att det är jättebra rekommendationer, och vi tycker att 1%-regeln, den är bra, det är jättebra, alla som följer den. Och det är, jag vet att det är många centerpartistiska, både kommuner och regioner, så där finns centerpartister som vill göra in den här regeln. Så att det är ingenting mot det. Jag tycker däremot inte att det är något som vi ska styra statligt ifrån. Och sen så handlar det som sagt bara att återigen att man sätter massor med tak och golv på olika sätt, utan det här måste man också kunna se utifrån. Men om man skulle säga procentregel, skulle du säga ja då? Om det inte står en framför procent. Nej, men procentregel, du måste ju sätta... Du vill inte ha regeln överhuvudtaget. Du måste ju sätta tak eller golvet någonstans då. Och det är det här vi är oroliga för. För att det, som sagt, det sätter då någon modell som gör att det, du får ha möjligheten att kunna göra det kreativa och utveckla det som du ska göra. Men det är väldigt svårt att få byggprocesser att avsätta procent i konst om det inte finns inbyggt i systemet. Därför vill vi istället driva på frågan att det ska finnas en konstnärlig gestaltning, men att inte sätta procent på det på det här sättet. Däremot säger vi som sagt, och återigen så är svaret också då, att enprocentsregeln är en jättebra rekommendation att följa, men vi vill inte sätta in massa statliga regler i det här. Sen jag säger också, jag tycker det är jättebra här nu att den här propositionen som kommer, det som är bra med det här, det visar ju på att kulturen är ju ett bredare kulturområde, eller ett bredare politikområde än bara kulturutskottet, som ibland liksom blir detta, att det är kultur, sätter knä på kulturutskottet. Men här är ju faktiskt visat att kulturdiskussionerna kan vi föra över andra utskottsgränser också, vilket jag tycker är viktigt. Så på det sättet är propositionen bra. Sen får vi se när den kommer vad den egentligen innehåller, för det har vi inte sett än. Så att... Vi får gå vidare lite snabbt, och en annan för oss viktig fråga. Ja, vi var ju inne på det här med vad man tjänar då, och lite fakta kring det. Medianlönen för bild- och formkonstnärer är 13 000 i månaden före skatt. Det är inklusive kompletteringsjobb som man gör. Och när man kollar på ersättningar för utställningar då inom kultursamverkansmodellen, så är det genomsnittligt man får för att ett verk visas 5 142. Och för omkostnader och arbetstid 2500. Det kommer från Kulturrådets siffror. Och alla förstår ju att det här är en kärnfråga för oss. Så här måste det till en revolution eller en ny norm. För utställningsarrangörerna budgeterar oftast inte. Det ökar lite grann i MMU-avtalet, men nivåerna som är, för man jobbar då kanske, man kan ju, allt ifrån kortare, om man är med på en samlingsutställning, så kan det vara så att man får lämna in sitt verk eller någonting. Men egentligen, den här ersättningen motsvarar, skulle jag säga, bara en sån liksom allra minsta nivån på en insats. Att man har ett befintligt verk som man lämnar in till en samlingsutställning. Någon annan skriver texterna, någon annan gör allting och förväntas inte göra mer än att packa in och leverera mitt verk eller någonting sånt. Det är liksom ungefär vad man får för en sån här slant. Men alla utställningar som genomförs runt om i vårt land kräver insatser av konstnärer varenda dag. Och varför är det inte så att man på en konsthall, man har 5 anställda kanske, då borde det, liksom, det vara åtminstone en heltidslön som går till konstnärernas arbete. Att man börjar se att man ska få in det här i processen. Och jag vet att vi är överens om att konstnären ska få betalt. Det tycker vi allihopa, och säkert allihopa här inne. Men jag tycker vi har lyckats med mycket från vårt håll under den här, med er hjälp, så ja, under den här mandatperioden. Jätteglad för det. Men det här har vi inte lyckats få hål på. Och de som har gått lite före nu är i Västra Götalandsregionen med att sätta av extra pengar. Och vi hörde Conny Brännberg som har jobbat med det, vilket enormt motstånd han får från liksom andra också, som då ser sig tvingade att följa efter, som inte då tillhör själva Västra Götaland, utan tillhör en kommun, och så säger de, oj, nu kan inte vi betala våra, varför betalar, nu gör ni så här, då kommer vi i dålig dag, då måste vi också betala. Ja, så ska det vara, men då blir det liksom, känner han sig trängt som politiker kanske, för att han har lyft den här frågan, jag hör ju att han står för det. Men det här alltså behövs, det är så svårt att ändra det här, och precis den där reaktionen får vi. Vi får höra, ja, men konstnärer måste förhandla bättre. Nej, det finns ingen budget att förhandla om, kommer ju sen. Men man lägger det på konstnären. Men hur ska vi ändra den här situationen? Ja, för när vi ställer frågan i enkäten då, om bild- och formkonstnärer, ska de få betalt för sin arbetstid? Nej.
i samband med utställningar som finansieras med offentliga medel så svarar 6 av 9 partier ja och 3 kanske. Så att det finns ju en samsyn här. Säg Gunilla, varför händer ingenting? Du har ju koll på Västra Götaland också. Ja, fast det händer ju ändå lite då. Du tog ju Västra Götaland som ett exempel. Så nu vet jag inte riktigt hur det ser ut i Göteborg. Jag hoppas att det ser bra ut här också. Det är som en region då som avsatt 1 miljon och det räcker till 10 utställningsarrangörer att öka lite grann. Inte upp i den nivån som vi tänker oss på sikt. Det är man inte nära. Men hur ska vi få samma sak att ske över hela landet och på statlig nivå? Men jag tror att vi från politiskt håll måste vara ännu tydligare med och peka på att den här, alla grupper, alltså, men någonstans handlar det väl också om det där synsättet. Ja. Vad är det som gör att för att man är bild- och formkonstnär så ska man göra jobb som inte innebär betalt. Men jag menar det där, alltså fullt ut. Och det där ser vi också tyvärr inom kultursektorn överhuvudtaget, att man ibland tycker att ja, men du kan väl komma hit och läsa lite ur din bok. Och men det är som socialdemokratiskt parti i en kollektivavtal. Ja, men där måste vi hela tiden stå på och säga att nej, men vi ska betala. Vi ska betala för det som men människor lägger ner i tid. Men varför kan vi inte kräva det när det sätter pengar? Måste ställa krav på det. Ja, hur, det är väl nästa del då i så fall att man ska villkora. Ja. Att man faktiskt ska betala de här, vad heter det, MU-avtalet. Och kanske synliggöra också så att det alltid behöver redovisas. Man har ju olika styrmedel på olika slags bidrag om man bara tittar generellt. Så är det ju vissa områden som man måste tala om. Hur många, jag vet exempel från teatern så här, hur många har jobbat med produktion. Sen har man problem ibland av vad är produktion, så måste man definiera det. Men att det finns exempel där man faktiskt måste visa på att allt inte går till administration utan det går även till någon som ska göra innehållet. Vi måste ju se sådana tvingande regler för annars kommer alla de här stackars arrangörerna heller få sina politiker och vilja sätta av pengar. Det är som vi sitter fast i det där. Det händer inte mycket. Vad säger du? Nej, men jag säger att ambitionen, målsättningen vi är ens om, men vi vet kanske inte riktigt hur vi ska nå fullt ut. Det är ju väldigt enkelt när vi har statliga institutioner, statliga museer och så vidare. Det följer väl allt det vi ska göra. Men när ett statligt bidrag går vid sidan om så man kanske inte riktigt vet i slutändan kommer hamna i en utställning, hur kan vi då garantera det? Och därför måste vi vara lite mer nyanserade och säga att det ska göras i möjligaste mån. Behöver MU-avtalet förbättras? Jag tror inte avtalet behöver förbättras. Naturligtvis innehållet vill vi kanske stärka, men jag tror inte det. Avtalet hänger på att inte tillämpas. Det är fortfarande frivilligt med ämnet. Eller det finns ju en frivillighetsmöjlighet till ämnet ska förhandlas. Man kan alltså säga att man följer MU och bara betala ur. Så det är där vi diskuterar om det behöver förändras. Vad säger du Per? Nej, men används offentliga medel så tycker jag att då ska MU-avtalet gälla och det ska följas. Och här kanske det är så att vi behöver ha en bättre uppföljning och som har det själv, precis som du säger här. Att det kanske där vi behöver titta på det. För samtidigt så återigen där, vi ska inte kunna styra för att då kanske vi till och med börjar styra vad för typ av konst som visas eller att vi börjar ifrågasätta hur mycket den ska få kosta det som visas upp och så vidare. Så begränsar man den konstnärliga friheten på det sättet och det vill vi inte göra. Men däremot så en tydligare uppföljning med hur har offentliga medel använts till. Det finns en del som hävdar att konstnärerna på något vis är bättre om konstnärerna går för stipendier så är de fria när de kommer till vår institution. Men jag hävdar att det är tvärtom, att konstnärerna tvingas finansiera sitt arbete på flera andra håll och sen ska man ha en institution som man ska visa sitt arbete på. Konstnären skulle vara mycket friare om den kunde få ersättning för det arbete den utför för en viss institution. Så jag tror att det stärker. Jag är övertygad, det stärker konstnären och konstnärens frihet. Ja, jag tror mycket på det här med just mångfalden. Det finns olika typer av aktörer där man också kan finnas som konstnär. Jag tänkte också på det här som Gunilla tog upp lite grann just med vad man har för möjligheter som verksam konstnär eller kulturarbetare. Jag har ju själv varit kulturarbetare på 90-talet och vet ju hur utöft det kan vara, men samtidigt också då, att just det här man får också bara, ja men det här gör du för att du tycker att det är roligt. Men jag tycker det är kul att vara politiker också, men jag får faktiskt betalt för att sitta i riksdagen. Jag tror nog att du tycker det är kul också att få vara ordförande och vara med, men det är klart att du får ett arvode för det också. Därför att man kan inte göra allting på sin fritid. Det är samma sak för en konstnär, självklart måste man ju få betalt för sitt arbete. Och då är MU-avtalet en jätteviktig princip att följa när det offentliga medel man använder.
När jag träffade Kulturrådets chef, jag tror att han är fortfarande, men var ny, så hamnade vi och pratade om nuavtalet och så, ja men ni får ju sälja sen liksom på nästa, eller ni får någonting, man får någonting sen. Ja. Men, och då säger jag, ja men det gäller ju även dig. Alltså gör du ett bra jobb här så får du ett bättre jobb sen, eller bättre betalt, eller, så det gäller ju alla faktiskt. Men det är ett argument som vi ofta möter, och det sitter väldigt djupt rotat. Och är någonting jag känner att man, någonting gör att man har väldigt svårt att ge konstnären pengar rakt över bordet för det som man gör där. Ja. Vi går vidare. Ja, och klockan går. Nu har vi fem minuter kvar, men jag tror vi kan hinna med någon fråga till då. Mm. Den här, ska socialförsäkringssystemet även ge trygghet åt bild- och formkonstnärer med de här låga och oregelbundna inkomsterna? Alla partier svarar ja, två svarar kanske Liberalerna och SD. Jättesnabbt, varsitt konkret förslag har ni i bakfickan? Ja men absolut, vi säger nu att alla konstnärsstipendier ska vara pensionsgrundade, de ska in i socialförsäkringssystemen. Om man fått ett stipendium för att arbeta med konst under ett eller två eller fem år, så ska man ju under den tiden också ha ett socialt skydd, och de arbetsåren ska räknas in sen när man får pension. Och det är sossarna med er. Ja men det är precis som man säger, vi just nu sitter vi och väntar på en utredning som jag tror har jättestor betydelse här, som Ann-Kristin Nyqvist håller på med. Den kommer här i mars. Jag ser verkligen fram emot den, för det här är frågor som har diskuterats under ganska lång tid. Och jag hoppas att de kommer också med bra konkreta förslag. Per? Ja men det här är en fråga, precis som några frågor tidigare, inte enbart är en kultur- eller konstnärsfråga, utan det här är en bredare politisk fråga. Jag själv som sagt har varit kulturarbetare. Och vet du att jobba som frilansare? Det var på 90-talet, så det var ju några år sedan nu. Men vet hur tufft det kan vara att jobba som frilansare om man ska försöka få ihop pengarna så att man kanske möjligen kan vara ledig en eller två veckor på sommaren också, för att kunna vila upp så att man orkar fortsätta sända med sitt arbete. Så att, och där ser vi som sagt att vi jobbar väldigt mycket just kring det här med företagare, att kunna vara frilansare, att kunna underlätta att kunna jobba som frilansare, som företagare, för att det är inte så mycket anställningar man har som konstnär, utan man har ju den här fria rollen. Och där pratar vi också om att man ser också många konstnärer som kanske har dubbla jobb. Och hur kan jag då jobba som frilansare och krocka det med mitt andra jobb och så vidare? Och där har ju vi förslag exempelvis att man ska kunna starta väldigt, på väldigt enkelt sätt, vara företagare och kunna tjäna upp till 250 000 med en fast så att säga, beskattning på det och så vidare, så att man ska kunna ägna sig åt sitt konstnärskap istället för att sitt företagande. Vad ska vi, hinner vi med? För man kan vara som stipendierna, precis som ja. Jag säger där, så ska de vara pensionsgrundande. Ja, bra. Tack. Viktig fråga. Ska vi ta en sista? Det är de här. Ja, vi tar den där då. Bör de kulturpolitiska målen förtydligas med att kulturpolitiken ska bidra till skäliga ekonomiska och sociala villkor för konstnärer? Fi, Vänstern, Moderaterna, KD svarade ja. Miljöpartiet, Centern, Liberalerna, SD svarade nej. Socialdemokraterna, kanske. Gunilla, kanske. Varför då? Nej, men vi sitter just nu och jobbar fram ett nytt kulturpolitiskt program från Socialdemokraterna. Och det är inte bara inför budgeten, utan det här är också ett långsiktigt program. Jag tycker vi ska absolut ta med oss den frågan i det fortsatta arbetet. Vi tittar också på de kulturpolitiska målen överhuvudtaget. Så att visst, sen kan man fundera på om man ska vara så detaljerad i några kulturpolitiska mål. Eller så blir det här väldigt detaljerat. Eftersom vi ser vilka brister det finns i vilka som kan få tillgång till att skapa kultur, så är det inte ett litet detaljerat. Man kanske inte ska se det som en liten detalj, utan nej, att det är en grundläggande sten, en hörnsten, eller grundsten, eller vad det vill. Mm. Absolut, en grundläggande hörnsten, men vi har inte uppfattat att det är en hörnsten i de kulturpolitiska målen, utan att de handlar om att värna den konstnärliga friheten, att arbeta för mångfald. Det här är en annan typ av mål. Det är liksom inte så vi har läst det, det är därför vi ser. Nej, det är en bra målsättning, men det är inte de kulturpolitiska målen. Men då kanske man målen kan koppla in det, för jag hävdar faktiskt att de här andra målen som du pratar om, att när vi titta på våra medlemmar och inom KLYS också andra kulturskapare, så är det just de här ekonomiska och sociala villkoren som gör att man är så utsatt för de andra. Så det är viktigare, tror jag, än vad många förstår. Jag tror att vi tycker att det är precis lika viktigt, ja, med att vi har olika semantisk intolkning i det här. Vi skiljer på något sätt mellan kulturpolitik och konstnärspolitik, och det är därför vi svarar som vi gör. Ja, varför gör man det? Okej. Okay.
Vi hoppar till sista sliden bara. Gunilla, du måste springa eller? Ja, just. Oj, förlåt. Ja, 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 gör det. Men gör det. Spring och så. Ja, Gunilla måste iväg på ett seminarium som bytte hus under dagen eller någonting, så hon måste nu springa iväg. Men vi rundar av det här tillsammans. Och vi har vår tidning Konstnären ställde också, vilken är den viktigaste konstpolitiska frågan inför valet? Och ni ser här, det här är Daniel Birman, överintendent på Moderna Museet, som säger: det viktigaste är att konstnärerna får materiella förutsättningar för att utöva sitt yrke. Så han ser ju ändå den här, hur viktigt det är om vi ska få en stark konstscen, så måste vi våga satsa ekonomiskt på konstnärerna. Vad säger ni? Vilken är den viktigaste konstpolitiska frågan inför valet 2018? Niklas? Nu har du formulerat det konstpolitiska, så då blev det som jag ville ha det. Och det som vi säger är den viktigaste frågan nu, enskilda detaljerna, är just det här att få in konstnärsstipendierna i socialförsäkringssystemen och koppla det till pensionerna. Och det hänger väldigt starkt samman med det här också. Men den viktigaste frågan, det är ju att kunna verka som konstnär, liksom alla övriga kulturarbetare, över hela landet och inte bara vara koncentrerad till att ha sin inkomst eller sin möjlighet att arbeta till storstäderna och främst Stockholmsområdet. Vi tackar för ert starka engagemang för konstnärernas villkor och hoppas att vi tillsammans kan förbättra dem. Så, tack så hemskt mycket!